sig själv. Och vi ska inte sno något. Skön säng. Kanske en fotograf som bor. Lisa, se Omelett. Nej, skärp dig! Jag skojar ju bara. Vi borde inte vara här. Men kom igen. Det är lugnt. Love and happiness. But wait a minute, something going wrong. Someone's on the phone, 3 o'clock in the morning. Yeah, talking about how she can make it right. Yeah, yeah. Happiness is when you really feel good about somebody. There's nothing wrong being in love with someone, yeah. Oh, baby, love and happiness. Love and happiness. Oh. God morgon. Vad tänker du på? Om jag kan lita på dig igen. Men det hände ju bara en gång. Och jag har ju sagt förlåt. Jag har visst att du har sagt förlåt, men ändrar väl inte på att du har varit med någon annan. Sluta! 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 Nej, sluta. Shit, vad mycket mat det var här. Vad vill du ha till frukost? Dig. Men vad fan puttar du bort mig hela tiden för? Förtjänar jag det eller? Ja. Helvete. Vad fan ska vi göra? Arvid? Hanna? Vadå, känner ni varandra? Men vad gör ni här? Och vem är hon? Jag är hans flickvän. Har du flickvän? Va? Jävel. Va? Va? Vadå, har du varit med henne? Jag visste att du inte kan hålla dig till en. Så jävla äcklig, du
fan, gå ifrån! Jag vill aldrig mer se dig, gå ifrån! Inte jag heller, ut ur min lägenhet! Nej, gå ifrån! Omelett.